I understand if none of this makes any sense. Can't make sense out of everything. I wish I could, though. Why? Because it's scary. You can't make sense of what you feel. Någonting hände när vi var med henne. Jag önskar att det aldrig hänt. Men då, alltså det här är ju en väldigt explicit serie. Har ni kunnat, har ni sett den själva nu? Ja. Fått kolla. Ja. Alltså, det enda jag tänker på är ju, alltså, jag hade inga problem med att spela in det, eller liksom att det ska visas, utan det är ju typ familj i sådana fall som ger ut en sida som man inte visat för dem innan. Så det är väl det enda som är lite svårt, men det. Och det är ju en jävligt spacey känsla, för när vi filmade på liksom inspelning så var det så pass skyddad bubbla. För vi var, teamet var helt fantastiska, för det var jag nervös för innan jag kom, för vi visste hur scenerna skulle vara. Men att det skulle vara någon konstig stämning, att det skulle bli konstiga blickar, konstiga kommentarer från folket som inte var liksom skådespelare som man jobbade så tajt med från början. Men det var det aldrig, alla var så respektfulla, och när vi filmade de här intima scenerna så hade alla kämpade precis lika hårt som vi gjorde. Så det var aldrig konstigt när vi filmade, men sen när man sen sitter hemma och tittar på det så bara, oj, det ser så äkta ut. Och ja, som sagt, jag har fortfarande lite svårt att kolla på de scenerna, men jag är väldigt, väldigt stolt över dem, för att jag tycker inte att man har sett kvinnlig lust iscensättas på det sättet tidigare, och det är jag väldigt stolt över. Hur skapar man en sån trygg miljö? Det där känns okej. Mycket, vi snackade ju alltså jättemycket. Lisa tvingade oss att prata. Nej, men umgås innan, och då pratade vi om, för vi visste vad vi skulle ta oss igenom tillsammans. Så bara prata, dela med oss av erfarenheter från tidigare, och så att man bara vet vad man har varandra. Och också Lisa som gav oss trygghet hela tiden. Så det var aldrig något. Nej, och sen repade vi också innan varje scen, för jag har ju sex scener med fler än bara Simon, och innan varje gång vi skulle repa så sågs vi och bestämde, koreograferade, det här är det här vi vill göra med kläderna på. Och sen fick vi liksom sätta gränser och känna att ja, men jag är okej med att du tar på mig på det här sättet, och vi fick lära känna varandra på det sättet. Och sen så när man väl är på set, då vet man exakt vad man ska göra, och man har visat den respekten för sina motspelare, att jag vet att den personen vet vad som inte är okej för mig, så då kan man liksom känna sig lugn i det, vilket var helt. Sen hade vi Elisabeth och Märta också, som var två intimitetskoordinatorer som fanns där bara för skådespelare, där vi kunde säga, det här är inte okej, om det skulle behövas, det behövdes aldrig, men det var skönt att veta att det fanns liksom. Vilka ser ni verkligen se den här serien, och vilka borde inte se? Jag kanske inte borde se folk som är under, vad är det, 15? Ingen man är byxor. Men sen tycker jag att alla ska se den här serien. Det tycker jag. Yeah. Jag tror att det finns en igenkänning för alla. Yeah. Faktiskt, som någon gång har levt i en relation eller någon gång varit 25-ish. Ja, jag vill att alla ska se det här. Eller man också sitter när man är i en situation där man kanske känner sig låst. Alltså om det är en relation eller är det på jobbet eller det du pluggar med. Att känna den här känslan av shit, okej, nu har jag committat hela mitt liv till det här. Ska jag fortsätta på det här spåret eller ska jag liksom börja soul-searcha? Jag tror att nästan alla kan relatera till den typen av känsla. Liksom. Det verkar vara riktigt spännande. Och jag tror att det kommer att bli en någon form av snack i sig, svårt att se allting annat. Ja, det är ju alltså från första scen, om du har sett första avsnittet, så är det börjar ju pang på rödbetan. Det är liksom inga,
vi smusslar inte med någonting. Nej, det gör vi inte. Det var också viktigt, kände jag från början, att faktiskt, ja, men man pratar om sexscenerna igen, att jag ville liksom att man, alltså som publik, kunna känna alltså nästan fysikaliteten i de här scenerna och få ligga i dem, vara med i dem liksom, snarare än att se dem lite på avstånd eller en silhuett eller så, att man faktiskt får, när vi pratade mycket om det, hur ser sex ut när det är på riktigt, för vi ska ju inte göra porr heller, alltså det fanns det ingen intention överhuvudtaget att närma sig liksom, utan hur ser det ut, hur känns det att försöka få och förmedla det, och det, jag är också oerhört stolt över hela scenen och vad vi lyckades åstadkomma med just med de scenerna. För det var ju, alltså det är klart att man funderade på, men okej, hur gör vi det här? Jag har den här visionen, hur når jag dit och hur jobbar jag med mina skådespelare så tillsammans liksom? Nådde du den? Ja, jag är superstolt över den här scenen och jag är så stolt över Simon och Matilda och hela casten. Jag tycker att de gör ett absolut fenomenalt jobb. De har varit så extremt modiga och professionella från första sekund och gett allt som jag sa där uppe. Och det är innest för mig att få jobba med de här och göra mitt eget material det första jag gör. Det är otroligt. Men när kom Matilda och Simon in i bilden? Ja du. Jag fick komma in. Kanske. Jag vet inte om det är 20 gånger säkert mer ansvar. Och testa med massa olika potentiella Siri. Och så gled Matilda in i slutet och så blev hon. Ja, alltså så min process har egentligen, alltså just castingmässigt, varit väldigt kort. För jag var inne en gång för några år sedan och sen så var jag inne två gånger med dig. Och sen så gick det ganska fort därefter. Mm, vi jobbar ju länge båda gångerna. Långa påfyllningar har jag verkligen jobbat. Det liksom har inte varit så här att men nu ska vi filma av det här. Utan vi har jobbat ordentligt. Men det, med båda de här två så kände jag väldigt snabbt när de kom in i rummet och när jag verkligen träffade dem att men här har vi det. Och sen så för Simons del, han var ju som sagt helt grön och där var jag väldigt, för jag visste vilken kaliber de här ungdomarna har, alltså vad som kommer krävas och vad jag kommer kräva av de här skådespelarna, så att det var också viktigt att känna mig helt trygg och säker på att Simon, som ju då var helt grön, faktiskt skulle fixa och axla det här, även Matilda såklart, men kanske extra då med Simon, och det gjorde han med Davide och Matilda också. Otroliga tycker jag att de är. Sometimes we try so hard to make sense out of things. What we're really trying to do is just shield ourselves from the fear of not being in control. Jag älskar dig. Jag älskar dig också.